Nice. Oh, jag siktade precis ut. Hur läggs avsnittet med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten kanske Global Offense video. Idag kör vi runt på Global del 5 och jag kör med Falken och Niklas idag igen faktiskt. Jajamän. Och idag kör vi på Mirage, den klassiska Mirage. Och jag glömde det i min förra video, men nu glömmer inte det. Dra fram skärmen, ni ser inte, ni har ändrat kammen. Men jag drog fram skärmen i alla fall och det betyder att det är play mode. Så ja, det är klassiska Mirage och det är sjukt nice. Så yes, jag räcker precis game med Falken och det, vänta nu, min ping är fucking 100 plus. Oha, korta Sampe. Ah, BS. Hela fadrullan alltså. Kan jag få en lucky shot snälla? Jag laggar. Men va? Jag laggar. Sista då. Falken! Nej! 15 på. Jag tror på den här grabben. Bra jobbat. I alla fall, glöm inte att tumma upp videon om du vill se mer av den här serien på min kanal, så vet jag det inget. Sjukt nice. Som sagt, jag kör med Falken, en annan grym youtuber. Glöm inte att checka in hans kanal, kommer lämna en länk down below i beskrivningen. Annars ska vi vinna det gamet nu. Och just det, ni kanske märkte det, jag rankade Supreme gamet innan. Så det är sjukt nice. Så nu är en rank från Global, så det blir... Very nice. Jag kör med OBS nu, jag räcker med OBS den här gången, inte Shadow Play. För då, nu kan jag ha camen lite över chatten där så att det inte täcker kartan. Okej. Och där är en i logg. Ja, han är där. Nej, han tog mig upper midden. Åh nej, window. Ja, oh, det är bara han kvar. Fuck. Vad gör han? Han är vild. Nej. Det är jävla nattfjäril alltså, jävlar. Ja, jag öppnar mitt fönster 10 sekunder, flög in typ 10 myggor eller. Ja, mid clear. Det är bara... Nej, det var en scout upp mig nu. Short. Oj, jag hör han reload där. Bra alltså. Ja, men... igen! Ja, därför kan man... Jag är ju typ bara en sec. Det kommer en uppdatering då. Kör en eko. Ja, ska jag droppa det. Ja, okej. Jag tycker vi pushar mid alltså. Ja, tycker jag. Push mid. Bra. Nice. Jag tror jag har, boys. Ja, en... Stairs. Vart flög hans AK? Där! Bort. Nice. Åh, nu kommer jag flyga över dig. Ja, nu kan du. Nice. Bra runda. Ja, det är fan, det är varannan runda alltså. Ja, det var varannan runda. Alltså, det var det fan skrev, sorry. Kan vara B, maybe B. En i car, kom B. Åh! Nej. Kolla, fina. Åh, natur. Nej, det är vackert alltså. Fint, jävla jobb. Jag vet inte riktigt hur vi vann den runda, men... Det är samma på något sätt. Men fan, det var på tiden att man rankar Supreme. Alltså, jag har typ en 14 wins nu. No joke, alltså. Det är sjukt med typ under window. Nej, ingen UG. Nej, men de gick upp typ 2 sekunder connector. Ja, jag blev dödad. Du är så jävla bra på det spelet, har jag någonsin sagt det till dig alltså? Fick jag, what the fuck? Åh, vad fint, vad fint! Ja, just det, Niklas ljud har du fuckat. Ja, men då tar vi en liten paus. Stärs i djungel. Han är sandwich, han är djungel. Kolla timingen nu. Då, nej men... Bra där, en djungel. Det bara köras. Sådär. Plocka mig någon smoker med allt, det är fan... Oj. Alltså du fuskar, lägg av. Ska du ha en report eller? Accept. Det är, alltså, det är döda 3 pers, det är... Ja, det är så bra alltså. Det är very nice jobb alltså. Jag kör fan skar alltså. Han är taggad med scouten på korta. Nu dör jag från A. Jag hörde han där, 1A, AA. Jag tycker vi raidar mid igen, så det funkar typ. Ja, jo. Go mid everyone. 2 connector, free, go in the hall. Lite ner Jesus. Ja, jag med. Nice den annars. Bra Sampe, en sätt, är det? Sätt. Jag eldar.
Lilla kom bakom. Ja. Niklas, gå, gå. Tryck. Bra jobbat. Ja, jag tror på B alltså. Det var ett tag sedan. Ja. Oh. Nice. Oh, sampe. Jag tror det fick damm. Jag fick en till va? Ja. Bra, en till MVP till mig alltså, nu går det bra. Ligger sist och har flest MVPs. Jag kan mata. Åh! Han dog i elden. Nice. Åh. Fint alltså, jättefint. Jag drar på en Douglas och jag pikar fan mid den här rundan. Kör själv B. Kör själv B typ. Några sekunder så kommer jag, för jag tror att den går bättre än låter typ. Jag kan backa dig på korta. Mm, gör det. Ja, en pika med. Vänta. Steppe, flash B. UG, de är IQ UG. Ja, de är UG. UG mid, undergående mid. Två där. Nice. Oh, jag siktade precis ut, så bara kom han fram. Åh, Palace, help me! Fan alltså, den här Global-serien, Road to Global-serien, den blev inte så lång. Eller jag har inte rankat Global men den... Den börjar nå sitt slut liksom. Nej, vad du fuskar. Bra, Bella. Oh my god! Wow. Hade du fått den första alltså? Oh. Få den här nollan. Ej, vad fan, det är jävla mygga! Vänta för korta. Nice. Jag pushar korta. Nej, det var dumt. Nice. Ja, det var mycket. Hallå. Men vart gömmer han sig? Där uppe! Akta mid push alltså, akta lite, akta bara push liksom. Stamp där, snabbt. Ja, det är det. Eller så är det slok, ja det var slok. Han lägger åt hjärta. Alltså, först lägger han en flash så går han inte in, så lägger han en till och då går han in. Och det första blir jag inte vit då. Alltså jag vill inte komma sist, jag vill verkligen inte göra det. Vill någon byta plats med mig eller? Ja, flashas heter, flashas heter. Lägg ut en plant bara. Plantar. De är två CT, det är självklart alltså. Det är så självklart. Ja, bra. Slaktan, slaktan. Bra, bra. Jag behöver droppa igen för att Samuel är bäst på att spela och dör hela tiden. Jag har det. Alltså! Han går in och bara one-klickar mig, alltså bara mig. Nu kör vi en eko. Jag kör en eko på Pallas alltså. Det funkar typ igår. Ja, vi... Gå bort, gå bort, gå bort. Guys, gå ut, gå ut. Ja, en är mot... Men de står och gömmer sig i slope, ja. Alltså det fungerar inte då. Det är planten vi behöver. Jo. Plant får vi inte om halva laget så i slope liksom. Alltså det, ja, nu står den av där också. Ja, jag lovar. Arta korta, arta korta. Nej men, bra, så får... Ja, fuck! Jag bara yes, inte under fralla, men nej. Nu ska alla jaga sista då. Jag hämtar bomben. Jag går. Nej, sån af, sån af. Jag tänkte gå och se att jag får köpa. Nej. Ah. Ah, ja. En vinst i alla fall. Skitsamma. Ja, en är sandwich. Samma sandwich. Mm. Han är min. Sköt upp mig. Akta flash. Och han är AFK, han är AFK. Kan jag få avsluta gamet? Nej, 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 nej. Absolut inte. Nej! Ja, skitsamma. Och blev skin. Oh. Ett väldigt fint skin tycker jag. Skitsamma, det var ett kort, lite snabbt game kände jag. Även om det var kort, men skitsamma då. Nice game, jag gick bottom frag, men det skiter vi. Om du tyckte vi var bra, glöm inte att tumma upp den. Och prenumerera på kanalen om ni är nya, självklart. Och ja, kommentera gärna vilken rank ni är på CSGO när jag sett hela vägen hit. Så... Kommer jag kolla er rank helt enkelt. Annars var det bra, ses i nästa video, hej då. Peace.